tycker att det går ganska bra. Jag försöker hålla upp farten. Det är ganska kallt här inne. Så. Men någon favoritvin har du? Men den här ost och bacon såg ganska god ut. Jag har inte provat alla, så jag får återkomma det. Hur ser sommarplanen ut? Träning, återträning och så försöka klämma in lite små resor här när vi har kort uppehåll i mitten på juli. Försöka njuta lite grann sommar. Vilken fokus har du under Nu, jag har väl ganska lätt för mig och tycker det är ganska kul med just styrkebiten, så att försöka koppla in de andra bitarna med lite löpning och så, lägga lite extra fokus där. De andra bitarna ligger ganska faller ganska naturligt för mig. Det låter bra. Tack. Tackar på hur går det för dig? De sköter sig väl bra. Jag tycker de är nästan lika bra på det här som innebandy. Vilken är er populäraste grillkorv? Ja, Roshalsgrill är ju stor källan för oss. Den är överlägset störst. Den lite mer kraftiga grillkorven. Finns i halvkilos och kilos. Den säljer vi tonvis av hela tiden. Och vilken är din favoritkorv? Ja, jag gillar nog den här salsichen, de här färskkorvarna med eldost. En ny rackare som vi... Det är en svensk halloumi. Man får inte kalla den halloumi i Sverige då, för det är ju skyddat namn. Så att då kallas den för eldost. Som ett litet lokalt med i norr om Uppsala gör åt oss osten, och så gör vi korven, så blir det en bra mix där. Har du något tips till alla grillar? Ja, tips, det är prova de här färskkorvarna, salsicherna. Då blir det succé, men just succé. Sen har vi mycket kött också. Så det, ja, vi har ett jättebra sortiment. Så att, men de här salsicherna är läckra att lägga på grillen.